Hej, jag hade tänkt att ta och visa en sak jag precis hittade. Amazing. Så jävla skönt känns det. Jag ska visa här. Jag ska bara göra en sån här. Nu ska jag gå ner här. Här är typ grävde jag mig in och boom, hittade jag diamant. Så jag tar och hugger detta. Vilket är mer än... Holy shit! Okej. Det var fyra diamanter. Amazing. Alltså, shit. Första gången jag hittade diamant på 90GK-servern. Shit. Här har jag påbörjat en till grotta ner. Shit alltså. Jag kom med in i DQ igår och jag hittade diamant idag. Ah, shit alltså. Tänka sig ja. Om man bara ligger i och kämpar så kan man hitta godsaker. Och där hade jag facklor. Så att... Ja, det var typ allt det jag ville visa. Så, hejdå.